Är du med? Ja. Röd mini aubergine. Ha? Hur kul är inte det här? Ananas jordgubbar. Jag frågar inte vad man gör. Sockerrör, jag menar varför inte? Nej men alltså, helt seriöst, det här vad gör vi med sockerrör, Andreas? Och du, kolla här då. Portlack. En klassisk svensk ört. Ugglarpsgrön, det gör så här jättemycket knasiga grönsaker, eller gör, de tar fram dem. Lavar, sånt här, vi kommer garanterat stöta på mera. Men du vet det, stopp! Nypon, vi har ju vetrosbröd och ugglarp också. Gotländska nypon. Alla rosensorter gör ätbara nypon. Det här har jag käkat förut. Det här har vi gjort någonting med någon gång. Fänkålsdill. Det är ju alltså liksom skotten från fänkålen som man klipper av och använder. Det är, titta så fint det är med såna här örter. Fönsterlag. Kålrabbi. Alltså grejen är ju, vilken sallad som helst blir så himla mycket roligare när man kan få in sånt här liksom. Gran. Man röker fast nu är det inte den här tårtan. Ja! Så fina. Amen du. Men alltså så lägg av. Rotselleri. Rotselleri. Ja. Viss skillnad, båda god och ugnsbaka. Absolut. Jag fick den här på hos Mattias Dahlgren, ugnsbaka. Mm. Det är ju hur gott som helst. Men att baka av den här är inte dumt i heller. Nej. Kul att se liksom skillnad. Är det här svensk? Det här är inte svensk. Nej, förlåt. Fast det finns säkert svensk. Nej, men skit i det. Där ute. Krasse, såhär microgreens. Det här är ju jättefint att garnera med och bara liva upp. Kolla färgen på den här, alldeles lila och ljulig. Scarlet-krasse. Här är mina så här favoriter. Atsina-krasse smakar lite lakrits, anis, grymt i choklad, på dessert, i sallader. Vad sa du? Den är ny. Den här? Ja. Är det ängsyra? Mm, trevlig. Och gud, jättegod. Där, mutti, ny. Klippsticka slash selleri. Men nu kommer den mest. Vilken så här, men gud vilken lipsticka smak utan att ta över. Mm. Nej men gud vad häftigt. Och där har nej, den här klarar inte jag. Nej. Är det här ostron? Nej, fast den smakar inte. Det är inte ostron på det sättet. Du måste börja smaka. Ja, men är det den här som de gör vegetariska ostron? Alltså, ja, det vet jag. Det är mer som i salladen. Nej, men kom igen. Nej, men gud vad konstigt. Alltså, den är som... Det är som liksom den lite... kristaller på den. Men det är ju som att den är täckt med rimfrost, men den är ju inte det. Och så är den lite salt. Den är jättekul. Men tycker inte du om ostron? Nej, jag gillar inte ostron. Nej, det gör inte jag heller, men den här har ju bara lite hav i. Ja, jag visst. Liksom ja. Ja, men den smakar inte ostron, den smakar hav. Här är ju tomatillo. Ja, just det. Tomatillo, det här ska vi köpa med oss idag. För det här ska vi göra tomatillo-salsa på. Ja, typiskt en mexikansk grej som, ja. Här är också en kul grej. Det här är svart vitlök. Det är alltså fermenterad vitlök. Den har legat i ett värmeskåp i 3-4 veckor på 60 grader. Och så blir den så här. Den smakar liksom soja, balsamvinäger. Sjukt god att bara göra puré. Och brukar köra till typ så här fläsksida. En bra grej. Eller till hamburgare. Eller till kött. Eller på, jag vet, fransén. De brukade göra kola med den här. Jag kan tänka mig att den är god till glass. Alltså den är... Det smakar ju inte vitlök, den smakar så mycket annat och den är sjukt cool liksom. Ja. Fin du. Kumquat, det här kommer jag ihåg när jag var pytteliten när de här kom och folk bara, man kan äta skalen. Vad kan man? De är ju skithäftiga. Ja. Små. Men sen så har du limequat. Det är som kumquat fast lime. Precis. Ska du äta hela de här också? Nej, det skulle jag inte göra. Nej. Men jag skulle absolut kunna, jättesnygg att dekorera, drinkar. Alltså det finns ju så mycket att göra, lägga in dem. Varför inte hela inlagda? Bra, vi ska beställa lite limequats till dig också. Det här är en sydamerikansk frukt som heter fioja. Och den är, jag har aldrig ätit så här. Jag har aldrig sett så här hela mitt liv. Tänk att det finns så mycket frukt. Mm. Det är sjukt kul. Och sen vadå, man bara äter fruktköttet så här. Lite salt, lite så här smultronaktig. Mm. Men gud vad häftigt, den är ganska så här kryddig. Det här är en som favorit, det är minigurkor från Gotland och det som är kul med de här är att de är så mycket, mycket smak i dem och så bara delar man dem och har på lite flingsalt och så käkar man sånt här, det är så sjukt gott. Det här är alltså en lotusfrukt, det här är vadå, det är roten till en nekros. Precis. Okej,
Självklart, varför inte? Ja. Ja, det här använder ju alla. Ja, men det asiatiska köket. Ja. Man friterar den och den smakar egentligen inte så mycket, men väldigt trevlig, ihålig, ser ut som en utstansad. Ja, jag vet vad du menar. Ja, det är en sån. Färsk gurkmeja. Nej. Det är saltade alger. Men vadå, skämtar du med mig? Det är alger från Frankrike. Som är insaltade. Men alltså det här, jag måste köpa en sån här också. Är de här svindyra? Men vadå så? Går det att öppna en sån här? Men alltså det här är ju så himla coolt. Därför att en av mina favoriter som man kan få på japanska restauranger, det är så här vacka med alger. Och de brukar ju, det här är också en sån här grej, på sushi-restauranger så går du ut och köper du så här vacka med, så vi betalar 30 spänn för en sån här skål. Och de köper in det för så här 80 spänn för ett jätteblock med den där. Men, nej. Nej men, dra åt hela hälsefyr. Gud vad vackra. Ja, det här måste vi göra någonting med. Vi tar en sån här. Gud, jag kan inte. Jag är så kall om tumme, jag kan inte riktigt trycka. Allt det här är färskt. Men det är ju så fett. Ja, okej. Ät bara blommor. Det är för att det är så mycket blommor som man kan äta. Och förstå hur fina de här är och liksom ha ner i en sallad och låna på mat. Garnera med de ger smak, men framförallt den här färgen liksom. Förstå vilken. Det är liksom praktiskt av det. Det är så himla fint. Det här är alltså mullbär. Precis, Mulberries logga. Ja. Det är ett sånt träd. Äter man de här som de är? Ja. Det här smakar ju som godis. Nej men dra åt helt. Jättemycket smak, mycket färg. Gud vad goda de var. Mm. Det här kan vara min bästa hylla på hela stället. För mig som är så här helt hooked på Valrhona choklad, så är det ju ljuvligt att kunna ringa så här. Jag kan ringa fram till 12:30 på natten och beställa, och jag har det på morgonen efter. Så blir man sugen på så här 3 kilo av världens bästa mjölkchoklad, då är det bara att lyfta luren. Det här är så mysigt. Om vi går förbi där så här, så har du rökt vattnet på dig. Så om du går så. Här har du det rökta vattnet. Nej men gud, ja men ni säljer ju dem. Men det här kan du göra jätteroligt. Ja men shit vad roligt. Det här måste jag köpa med mig nu. Ja, för det här måste jag ha i helgen. Det här är granblommor. Ja. Men vänta, det här är så här typiskt på något vis. Får den där igen. Därför att grejen är den att det här, alltså smakriket, det är olika områden i Sverige. Mm. Alltså typ så här smakriket Jämtland, var inte de så här typ först här. Ja. Och sen så försöker man samla små producenter från olika områden. Hjälpa dem, ja, och hjälpa dem att komma ut. Mm. Så säljer ni det här. Mm. Och här har jag hittat så mycket så knasiga grejer, men också som är fantastiskt goda. Mm. Men det här är alltså kapricerade granblommor. Ja. Knopparna av granens hanblomma har en vacker färg och lätt fruktig smak. En intressant kaprisinläggning. Precis. Så det här är ju blomman. Och när du biter på den så får du ju granskottet. Smaken? Nej, det är ett granskott. Det är ju granskott inuti. Där finns, ja. Jag har stått här och grävt i de här hyllorna och varit så här. Ja, men jag måste ju ha en sån här. Och så har jag kommit ut, så när vi checkat in allt upp och man bara. Men vänta nu. Kapricerade maskrosknoppar. Ja, knoppar. Du vet att Linnea kommer döda mig när jag kommer hem med så här mycket. Men vänta nu, vad är det här? Det är rönnbärs. Ja, rönnbärs. Rönnbärs som man har lagt in precis som en kapris. Jättenice till fisk. Ja. Sånt här är också kul. Det här är då alltså hjortron som är, vad är det som är hjortrongelé? Ja, hjortron. Hjortronmarmelad. Marmelad i fast form. Så har man rullat den i samma bär som man gjort marmeladen av, har man torkat och sen rullat den i ett bärmjöl. Alltså, ta mina pengar. Nu räcker det. Nu är det bra. Bra. Ja, jag kommer tappa det. Men alltså du. Hallå. Hur fina var de inte här? Kolla vilka radisor. Alla i olika färger. Vi är ju så här dumma i huvudet som konsument ibland och så köper vi så här, allt ska se likadant ut. Ja men kolla den här tomaten. Vi var på Mallorca för några veckor sedan. Mm. Och då köper man alltid så här tomater som ser helt knasiga ut, men de är så mycket godare. Ja. Eller så går man till en butik och så köper man alla perfekt lika orange och trista. Jag menar det här, skär upp och lägga i sallad, det är klart man älskar den salladen. Det är så enkelt att göra det lite trevligare. Och även om man inte... Alltså, pärltomater. Gud vad roligt.
Och kontentan av det här är att allt går att få hem till din lokala handlare om du så önskar, eller hur? Ja, jag tycker man ska vara på sin handlare framförallt och fråga flera gånger. Så de märker att om de inte tror att de säljer det, varför skulle de då ta hem det? De jobbar ju inte med välgörenhet liksom. Hur varmt är det här inne? Det här är nog bland de varmare kylarna. Här ligger det kanske mellan 8 och 6 grader. Och där ute där det var? 3-4. Ja, fy fan. Ja, det var svinkallt. Ja, men jag förstår varför du tyckte jag skulle öka. Tack så jättemycket för att du fick komma hit. Och ja, om ni vill ha såna här grejer i butikerna, ligg på era handlare så de kan ta hem det. Nu vet ni varför också jag alltid kommer härifrån med så här, ja. Det blir rökt is i helgen. Hej! Den här kan inte se så fräsch ut, men... Om det är skönt på mig någon gång när jag varit i TV4 typ och haft med mig något som har sett lite visset ut. Ja. Ja,